Då var det dags att bygga motorfästen och jag har satt tillbaks de gamla motorfästena tillfälligt för att kunna ta lite mått och sådär. Och jag har läst mycket på forum och sådär för att hitta någon, om någon kan säga vad det bästa liksom, hur man enklast och bäst gör ett motorfäste. Och jag har fått många olika förslag, men det slutar med att jag kommer göra som man gjorde original, att man har en träbalk i som man plastar in då. Jag kan visa originalfästena här. Den här övre delen är ju inte original, utan det har väl förmodligen ruttnat och sen har tidigare ägare kapat motorfästet och så satt på en hög med plywoodskivor bara. Men här kan man ju se lite intressant också att man har använt en 40 mm träbalk här och sen en 40 mm träbalk här. Och så emellan har man lagt en plywoodskiva. Och det som är intressant är att plywooden är totalt sönderruttnad. Helt bortruttnad. Medan träet är väldigt friskt. Så att jag vet inte om det beror på att det blir någon fuktvandring i träet eller vad det kan vara. Men jag tror att det är att den här plywooden man har använt i de här båtarna är av väldigt dålig kvalitet. Det är något som gör att det ruttnar sönder väldigt snabbt. Plus att man har ju dessutom gjort genomföringar i motorfästena som man inte tätade då. Men jag kommer göra på samma sätt då, förutom att jag kommer att använda bättre kvalitet. Så jag har sågat ut i limträbalk av kärnvirke då. 40 mm och sen fin björkplywood emellan där. Så blir det precis som original då. Och så ska jag bara mäta ut en vinkel. För jag har inte sågat dem i vinklar. Så det var en sån vinkelmätare. Och, se. ...105 grader ungefär. Vinkel är det. Så att jag får väl ta sticksågen och ställa in den på 105 grader och såga ut den här vinkeln, så kan man fortsätta plasta sen. Så, då tror jag att jag har mätt ut en vinkel då. Och 105 minus 90 är ju 15, så jag borde ställa in sticksågen på 15 grader och få rätt vinkel här. Men jag har gjort en linje här så jag ser ifall jag hamnar rätt. Sticksågen drog lite snett ser jag nu, åt rätt håll som tur är, så att det har inte skadat motorfästet, men jag får nog ta cirkelsågen istället. Så, då har jag sågat klart motorfästena och passat in dem i båten. Och det var lite klurigt med alla vinklar och allting. Sticksågen, den gick tyvärr inte att använda. Det var lite för tjockt så att sågbladet gav vika när man såg en bit. Så jag fick ta cirkelsågen istället.
Men det blev väldigt bra. Och det som återstår nu då är ju att plasta fast dem i båten. Men jag kommer nog vänta med det lite för att det är för kallt ute nu för att hålla på med polyester. Det ska ju helst vara 15 grader. Och nästa vecka kommer jag nog köra ut båten till vinterförvaring. Så att det kommer dröja lite innan jag kommer lägga ut några mer klipp. Kanske att det blir i vinter när jag jobbar på motorn lite grann. Men så här blev det i alla fall då. Det ser väldigt bra ut. De går ju in i akterspegeln en bit. Och så kommer de även sitta fast i det här skottet som går här. Ja. Tack för den här gången. Hej.